Ja, Conny. Det är piglördag. Mm. Det är det. Det är det. Och datumet är väl den 11 oktober 2023. Så också. Och det är dags för ett onsdagsmys. Ja. Fan vet alltså. Räcker det med dramatik snart, tycker du? Ja, jag tycker det, men det finns det andra som inte gör. Det behövs mer. Ja, och det kommer mer, ja. Ja. Man ska ju inte glömma allt detta, kan jag lika ta med en gång. Allt det här ska alltså leda fram till ett kärnvapenkrigshot. Mm. Det ska man inte glömma. Så det är en bit dramatik kvar. Ja. Ja, det är det. Och ja, man kan väl säga att det är väl inte mycket att diskutera om det här är planerat eller inte. Egentligen får man sluta med det där larvet nästan. Ja. De flesta måste nästan förstå det här laget att det här sker av en anledning. I alla fall de som hänger på oss. Mm. De är nog ganska införstådda med att jo, men det finns en planering. Det finns en djup stat och den motverkas. Ja. Ericsson är en central del i den här djupa statens kommunikationsverksamhet eller informationshantering, kan man väl säga då. Det tycker jag, men jag fick ändå en lustig kommentar igår på din sida, Facebook-sida faktiskt. Jaha. Om det här med Ericsson och telekominfrastrukturen. Ja. Det var det är överskattat helt enkelt. Vi lägger för mycket vikt på det. Ja. Naja, vad var det vi skulle lägga vikt på då? Det framgick inte däremot. Jag har frågat det heller, utan jag bara konstaterat att okej, fint, då vet vi. Mångallus kommentar. Ja. Men däremot, människor måste ju ha rätt att tro vad de vill, va? Det är det som är poängen här. Och då får de göra det helt enkelt. Ja. Du kan inte ens hindra dem annat än att ta livet av dem. Det ska vi fan undvika. Och Ericsson meddelar förändringar i koncernledningen, och det kan man väl säga, det tror fan det i det här läget, va? Ja, någon gång ska det ske, och det är tydligen nu. Tror du de har fått välja själva så mycket? Inte så mycket, nej. Nej. Nej, det tror inte jag heller faktiskt. Jag tror de har fått ett begränsat antal val att välja mellan. Ja, men lite så, va? Det kan vara så. Ja, det var det. Ja, och det här med Hamas angrepp på Israel är lite märkligt alltså. Båda två har ju samma telebolag, alltså Ericsson. Mm. Och man skyller alltså på att man inte kunde avlyssna Hamas längre, för då, ja, de hade bytt telefoner till Huawei. Du som var så förnuftig och lustig och påpekade det där med att det inte är Huawei. Nej, nej. Men så var det ju just det. Ja, ja, det var ju det. Kan man sett hur det kan bli här i världen. Tänk alltså, Men, och det är väl så att du påpekar också det, om de nu säger att det var Huawei, säger de inte då implicit att de använder Ericsson hela tiden för att lyssna både högt och lågt och till vänster och höger? Ja, det blir ju lite så, va? Ja, det blir ju så, eller finns det fler sådana här företag som... Mm, jag är inte säker alltså. Konstigt. Ja, aldrig hört talas om det. Ja. Men det här med Mossad liksom. Mm. Det där är konstigt alltså. Och att ingen i Israel skulle ha hört talas om den djupa staten, det tror jag inte på. Det är svårt att tro när deras premiärminister påstår han ju. Ja, men eller hur? Jag tror inte alla missade det i Israel, det tror jag. Nej, exakt alltså. Och herr Netanyahu, han drar ju på nu alltså. Oj, oj, oj. Han låter ju som Nikki Haley. Nej. Ja. Ja, nu är det show nu. Jävlar. Mm. Ja, men så mycket kan de flesta säkert tänka ut liksom, att det låter ju som att Benjamin Netanyahu och Nikki Haley i alla fall är på samma sida, och det är Lindsey Graham också. Yes. Mm. Vilken sida är det, man tror?
Det är den som inte är så djup. De är med på den grunda sidan. Ja. Nej, men de är en del i att motverka det här. Det är inget snack om så. Ja, oavsett egentligen så här, om de är det en del eller andra, så är nettoeffekten av det de gör alltså. Mm, exakt. De så, reflexiva ja. Kontrolleffekterna av de här utspelen de gör, det blir lite tokigt här nu alltså. För den djupa staten. Och det kan ju vara så att det faktiskt är planerat på det viset, eller på så vis. Ja, det är väl antingen så eller så är de här, eller inte så är de inte smartare än så. Nej, men visst. Så kan man ju säga. Mm. Så kan man ju säga. Nu har man skaffat sig en, ja, vad ska vi kalla det för? En ny överbefälhavare. Men jag tror vi ska vänta med det tills vi har tackat. För nu märker ni själva vilken roll ni spelar i det här. Mm. Det går inte att undvika alltså. Nej. Det går inte att undvika. Mm. Och det är en svår fråga det här. Vi har haft den uppe 100 miljoner gånger, det här med Israel. Och vi har sagt att nu, den här nuvarande formen av tappningen, den är inte riktigt aktuell. Mm. Men som sagt, ni ska ha det största av tack för att ni hakar på och engagerar er i det här nu. Mm. Och har gjort det under lång tid alltså. För annars hade ni inte suttit här. Och det största av tack för gåvor på Swish och Patreon, och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten som alltid alltså. Mm. Och det här blir ju ett problem, det här med att ge sig på Palestina, eller ja, det brittiska mandatet Palestina som det egentligen hette. Och själva historien och upptakten till det här. Hur gick det här till egentligen? Bildandet, skapandet av islamistisk extremism, Sykes-Picot-doktrinen, härska genom söndring, Balfour-deklarationen. Det här var liksom, ja, kraftigt i säck innan det kom i påse, skulle man kunna säga. Och allt man kan handlade säga att de som om att ge sig ut på jakt efter de ryska naturresurserna. Uh-huh. Som vanligt alltså. De som låg bakom konstruktionen där nere för 100 år sedan hade en jävligt klar tanke över vad det var de ville. Helt säkert är det så. Mm. Så är det. Ja. Och nu är det fan hög tid att resten av mänskligheten kommer ifatt den tanken och sidan. Ja, ja. Och nu har ju alltså de Ericsson-styrda Hamas-typerna, alltså den djupa statens egen lilla resurs där nere. Och den egna lilla resursens andra del, det är naturligtvis Mossad då då. Mm. Och de har samma telekom-leverantör helt enkelt. Mm. Men nu var de ju fräcka där och stoppa in Huawei-telefoner. Mm, jävla fult gjort. Ja, vad de nu har gjort eller inte gjort det, som sagt. Det är i alla fall den historien vi får oss till livs. Ja, och av någon anledning får vi den till livs. Av någon anledning, ja. Och då ska vi liksom reda ut det här och dra slutsatser utifrån och visa liksom för varandra att så här kan det också vara och så. Mm. Mm. Ja, nu har man i alla fall skaffat sig en ny, ja, befälhavare över resursdispositionen, eller hur man disponerar resurserna i skarpa lägen. Och det är en generalstabschef för Israels försvarsstyrka, alltså IDF, som heter Herzi Halevi. Mm. Och ja, varför gjorde man så där? Man höjde upp honom. Kan det vara så att någonting i den israeliska lagstiftningen gör gällande att militära delar i det här är förbehållet militära. Det kanske inte är lämpligt att Bibi i all sin praktfulla ordsvada där ska föra befäl vid militära insatser. Det kanske är dumt.
kan man tycka. Sådär, så det måste finnas någon rågång däremellan. Och ja, det, med tanke på Israels historia så kan man nog föreställa sig att militären har en ganska stor, eller stark ställning, ska jag väl säga, inom det juridiska där. Mm. Det borde de ha. Ja. I sin konstitution. Mm. Om de har den här. Ja, det är ju det där med Israel som sådan. Liksom. Vad är det där för något? Nu vill ju Sverigedemokraterna och andra då ta tillbaka det här med att man godkände Palestina. Ja. Men är inte det lite dumt? Då har man ju inte två parter längre. Då blir det lite dumt om man kör modus operandi med härskarna och sönder. Ja, det blir ju lite konstigt där alltså. Ja. Jag har tänkt lite på det där faktiskt. Hur dagarna och Israel. Men du har ju sagt mer än en gång att ja, men Israel kommer inte bestå i sin nuvarande form och tappning. Och det är absolut så är det. Men också, vi har varit inne på att det kanske blir ett stor Israel. Men jag är inte riktigt säker på det heller. Nej, vad säger som att göra ett Palestina av alltihop? Ja. För det blir ju ändå som så här att om du ska ha ett judiskt land som ska heta Israel, då bör det ju vara de religiösa som bestämmer detta, va? Mm. Ja, men är du inte religiös så kan du springa runt och kalla det jude. Det vill jag, nej. Och då borde det vara de religiösa som avgör detta. Mm. Och vad är det de säger? Och de säger att innan Messias har kommit så blir det inget. Nej. Och de godkänner inte Jesus. Nej. Som Messias. Nej. Så alltså som någon säger så finns enda alternativet de har det är ju då helt enkelt att erkänna att man fan vi hade nog fel i 2000 år här. Jesus var Messias. Ja. Det är väl de två. Men jag tror inte det kommer hända. Ja, men, nej. Men det blir ju liksom ja, de logiska tankekedjorna. Ja, man kan väl säga så här att ha en religiös grund. Mm. För, alltså ett stambegrepp. För en statsbildning. För en statsbildning, jag vet inte. Ja, för territoriellt krav liksom. Ja. Det, men det tänk om människorna flyttar på sig då. Mm. Mm. Och det blir såna här bosättningar och grejer. Då är man tvungen att införliva dem hela tiden. Det blir en ständig expansion. Det blir liksom Lebensraum heter det på ett annat ställe. Tänkat så här. Ja. Ja. Nej, alltså vi kan inte klaga på optiken. Typ. Nej. Men å andra sidan så en enstatslösning har ju den fördelen naturligtvis att det går ju liksom inte att behandla människor olika utifrån religiösa grunder. Vilket ju borde vara själva syftet med ett samhälle kan man tycka. Man skulle kunna om tycka folk får tro på fan de vill. Va? Så det innebär att alla måste ha samma principiella värde i ett sånt land och det får inte förekomma diskriminering på det viset. Och då, men då blir det ju ett problem för de som inte är så många. Så är det. Som tänker sig att de ska bestämma allting. Ja, är de inte så många och tycker de ska bestämma allting, då har de en uppgift som för sig. Så är det ju. Men för all del, alltså det är därför jag säger, för all del ett stort Israel med allas lika rätt under internationellt överinseende så att det inte pågår en massa såna här körningar. Mm. Yes. Ja. Ja, det är då speciellt, det får man säga. Ja, jag delade faktiskt inte igår här för vad jag skriver så här. Om det nu ska finnas länder, stater, så är det ju bra om det råder en bred konsensus om vad sådana skapelser ska baseras på för faktiska sakförhållanden. Det kan vara en fördel. Det kan vara en fördel. Ja. Och det kan vara en jävla fördel om människor i allmänhet läser skillnaden på det som naturen skapar och det som människan skapar. Mm. Men du, och om det nu är så att liksom man måste ha det här klart för sig och till någon del i alla fall, alltså tillräckliga delar ska man säga. Och finns det då inte en risk tror du att under den långa tid som har gått nu under förra året åtminstone sådär så, och framförallt ända bak till Västfalen då, men vi tar det här senaste århundradet då. Vi kan ta från 1920. Ja men jämt. Sådär, tycker inte du att det känns som att det föreligger en viss risk för att man
i det här har låtit enskilda nyttomaximeringsintressen få en väldigt framträdande roll vid etableringen av de här staterna, eller ja, man ska inte kalla det för länder, men ja, det är någon form av statsbildningar då. Det känns som att de har liksom ägnats till att, ja, jag vet inte, exploatera geografiska ytor på naturresurser till förmån för enskilda nyttomaximeringsintressen. Det känns som att det legat som ett tema över alltihopa. Det är den röda tråden. Ja. Genom historien. Ja. Faktiskt. Filosofisk materialism kallas det också. Ja. Egennytta. Kalla vad du vill. Ja. Vinstmaximering kan man kalla. Ja. Försvarshögskolan konstaterar att den politiska pressen ökar på en israelisk markoffensiv in i Gaza. Ja, vad är det man ska åstadkomma där bland de civila, menar de? Mm. Men om nu Mossad har kunnat avlyssna Hamas under hela tiden, men nu kommer den här militären in i den här bilden, och han har en militär underrättelse, känns inte det som att det skulle kunna vara en möjlighet att den israeliska militären kommer att ta ett handfast befäl om den här situationen, och att Benjamin Netanyahu möjligtvis inte avsätter den här generalstabschefen för Brårasket, för han har nämligen uppbackning någonstans ifrån. Det är väl inte en helt otänkbar händelseutveckling. Nej, det känns lite så. Alltså. Faktiskt. Mm. Mm. Men det där med känsloargument är ju vad det är, en sån diskussion. Så. Ja. Faktiskt. Han kallas för den filosofiska generalen i, ja, Svenska Dagbladet. Ja. Och Zelensky. Då är frågan om han är idealist eller materialist i sin filosofi. Men ja, just att man tar upp den poängen att han är filosofiskt lagd. Mm. Det känns som att han kanske är... Det plickar ju inte mot att det är materialismen som... Nej. Gör det. Just det att man tar upp det, som sagt. Så alltså, ja. Zelensky säger numera i Ukraina där att det är det sista skedet av konflikten också. Det håller jag med om. Ja. Jag tror faktiskt inte det, eller ja, det är ju konflikter borta, men inte så som vi får oss till liv. Så inte vart. Nej, jag tror inte ens det har varit någon gång. Det kan fan vara så till och med. Ja. Det kan ha varit, precis som ryssarna säger, en speciell militäroperation. De har gått in på två, vi kan kalla dem för terrorister då. Djupa statens fotsolar, djupa statens verksamheter. Det är det de har varit inne och skört. Ja. Är det? Inte Ukrainas verksamheter, utan djupa statens verksamheter. Mm. Ja, det är ju liksom lite speciellt. Alltså. Lite samma som sker i Mellanöstern här. Det är den djupa statens verksamheter. Det är det hela tiden. Det är de som får på tafsen. Men i medierna framstår det ju som att det är ju länder som bråkar. Medierna inte pickar på att prata om djupa staten. Nej, absolut inte det hela landet. Ja, vad kan det bero på? Ja, allt kanske är en konspiration. Alla kanske andas tillsammans. Ja, man vet ju inte. det som händer i alla fall, det håller att spåra ur rätt så rejält. Alltså när för detta chef på CIA, Michael Hayden, föreslår att man ska mörda den här senatorn Tuberville. Ja. En amerikansk senator alltså. Ja. Ja. Jag vet inte, gamla vanen sitter i, eller vad fan ska man säga? Svåra att bryta. Ja. Den är seriös. Det är ju optik som räcker och blöver. Ja. Det är väl nästan det, va? Ja, det tycker jag definitivt. Och jag med, det reser ju också frågan som du har nämnt i någon gång. Jag tror, vad fan ska vi med dessa underrättelsetjänster? Vad gör de egentligen? Vems intressen är det de tjänar? Ja, det är väl lite det som är problemet här nu alltså. Och det här går väl ut på i ganska stor utsträckning nu med att exponera den djupa staten i varje
tänkbart gränssnitt, alltså om det gäller så ekonomi, det gäller Ukraina eller det gäller Israel eller det gäller Taiwan inom kort här och så vidare. Det verkar gå igen. Korruptionen, den institutionaliserade korruptionen kan alla människor i västländerna se i sina egna länder nu. Hur det här kryper fram. Alla förstår att den här teatern med centralbanker, den är liksom på upphällningen på något vis. Alltså. Mm. Sådär. Så. Ja. Och jag menar, nu börjar ju till med X22 prata om att den djupa staten finns i alla länder. Mm. Ja, den gör ju det. Ja, det är det. Och den har en kärna också. Det blir sin om man kommer dit. Man kan väl säga, hur många länder är det som inte har Ericsson som ett nationellt säkerhetsintresse? Ja, hur många länder är det som inte har ett sånt stort telekomföretag? Det är en försvinnande liten del. Mm. Ja. Ja, nej. Jag rullar lite lutavet. Ja, grovt skulle man kunna säga. Ja, fan. Nu är det folk på rullningen. Men inte fritt fan län. Mm. Och för att det här inte ska spåra ur på något vis och det ska säkerställas att det fungerar den här planen, så har man nu gjort så att Space Force har hand om systemet att finna och följa missiler. Det har de naturligtvis gjort hela tiden, men ändå. Och det kan ju vara en bra grej, för nu börjar naturligtvis det här dras åt när den här före detta CIA-chefen då börjar orera om att man ska mördas hit och dit, så är det ju så yvigt så att ja. Det är Nikki Haley och det är Lindsey Graham-klass på det där. De flesta fattar att det här verkar ingen bra grej. Alltså. Det fattar nog han med. Ja, det tror jag han fattar. Alltså. Ja, mm. Men han ska då framstå som han har panik i det här. Och, ja, många tolkar det som att det är panik då. Men jag tror som vi sa i måndags att det stadiet har nog de passerat på den nivån för rätt länge sedan. Ja, de har nog förlikat sig med ganska mycket de som spelar kvar nu. Det tror jag faktiskt. Det med sagt inte att de mår toppen och bra, det tror jag inte. Nej, det är inte det alltså. Men det de har nog förlikat sig med sin situation helt enkelt. I mångt och mycket. De har ju i alla fall haft tid på sig. De har ju förstått längre än de flesta andra här i världen. Och nu bevakar Space Force i princip allt som är nödvändigt för att kunna möta den tid som kommer. Alltså, bevakar, varnar och dokumenterar. Och som sagt, det är ju viktigt då för att inte de här värsta dårarna eller de här krigshetsarna då i någon... Ja, de ska alltså liksom, det ska falla dem in då att vi har en chans liksom att ställa till det sådär. Och då går det inte bara det. Det är inte bara det. Det är ju hela resonemanget med trängda råttor. Ja, visst så. Tränger du in dem så anfaller de. När de inte, det finns inga med på så. Till och med en råtta hoppar på en katje. Ja. Det är, som sagt. Det är helst begränsa. Det är ju lite prekärt eller vad som man kallar det för. Och uttrycka att man är svensk idag alltså. När hela världen börjar se vad det här är för någonting. Mm. Och då känns det ju inte bättre av att man kanske upplever då att det är ju själva fan att det ska gå trögast här nu alltså. Ja, men samtidigt så är man ju inte förvånad över det. Nej, utan det blir någon form... Ja, det måste vara så helt enkelt. Samtidigt som det blir en konvergens så blir det också... Ja, det blir någon form av särskillnad i den meningen, de som verkligen inte, de vägrar alltså i det här. Och som jag sagt tidigare, när sånt här system bryter samman, så det börjar ut i kanterna och rör sig mot mitten, och när väl når mitten, så kommer de som befinner sig där och tycker att fan, det gick fort. Så är det ju alltså. I alla fall om de inte ser hela vägen ut i kanten. Ja. Och underlivsporslinet, han sitter ju inte bättre till idag än i måndags. Konstigt. Det har inte blivit bättre för honom. Nej, jag vet inte. Ja. Han är ju så skön. Han får ju massa kritik för att
Ja, som Commander in Chief, det här med Israel och sånt, han var ju så sen. Och Trump, vad som än händer i världen så är Trump alltid före och kommentera än vad presidenten i USA är. Och som Commander in Chief så är det många som tvivlar på honom och hans förmåga nu. Och ja, vi har ju varit inne på det förut, är han verkligen Commander in Chief? Ja, det är ju det, va. Eller men han är bra på att skicka e-mails i alla fall. Man har hittat 20 000 stycken som man hade med Hunter Biden, hans bolag i Ukraina, Rosemont Seneca och så vidare. Och Jim var Jim och brorsan. Det verkar. Vars bild för övrigt hittades på en ja, gaze. Just det. Jag där alltså. Ja, men alltså... Ja, det, alltså, det blir ju inget plustecken i kanten för han med den grejen. Nej, men alltså, jag börjar känna liksom allvarligt talat. Alltså. Allvarligt talat om det här? Ja, om, kan det verkligen inte vara så att... alltså, datorn med Hunter, alltså, det tycker jag liksom... Ja. Nej. Datorerna menar du? Ja, de tre stycken. Okej. Jag vet inte. Vi har ju mer grejer på gång, för vi har ju det här med Israel och grejer. Du vet, du kommer ihåg USA gav ju Iran 6 miljarder dollar. Ja, just det. Och så säger USA då naturligtvis att ja, de där pengarna får de bara använda för att köpa mat och medicin. Ja, visst, det är fan. Om de nu hade 6 miljarder dollar som de hade tänkt köpa och så får de det, för då kan de göra något annat med de 6 miljarder dollar de hade. Jaha. Faktiskt. Sponsrade terrorister till exempel. Ja. Och sen en annan sak som tydligen visar sig här nu i samband med detta, det är ju att de här pengarna då frysta och så, det leder alltså till Qatar. Jaha. Det är mellan, ja. Bankerna, bankverksamhet i Qatar. Ja, men där och det är musik. Där hade de en olja eller en guldhandel en gång med Turkiet. De har haft mycket det. Ja, just det. Ja. Men för att gå vidare där, ja. Så det leder alltså till Muslimska brödraskapet. Jaha, Khashoggi. Och nu, ja, Khashoggi och Obama och Hillary vill via sig. Och sen blir det Benghazi och så blir det han Stevens där och sen blir det... Vad det verkar kunna Seal Team 6 där och sån där löjliga videon. Ja. Ja, det där är ju konstigt alltså. Nej. Och det här Hayden då, han sa vid någon annan tillfälle att man borde avrätta Donald Trump. Det har han sagt det med. Han har mycket för att ta livet av folk som inte passar honom. Ja, det är vanligt att tidigare generaler och amiraler från den amerikanska försvarsmakten tar välbetalda arbete inom försvarsindustrin. Det är det inte i Sverige, har aldrig varit så. Nej, det är bara generalstabskåren har inga svängdörrar in på Materielverket. Och Materielverket är framförallt inte till för att sätta någon form av statlig hemligstämpel på enskild egendom. Nej, i form av immaterialrättsliga tillgångar. Nej, det är inte så. Nej. På något annat sätt. Oklart dock vilket. Ja, det där är lite speciellt. Alltså, det är mycket spännande faktiskt, tycker jag, hur det här kommer utvecklas här i Sverige. Men tro mig när jag säger att det finns massor, eller inte vet massor, men det finns dels så finns det då vad man idag kan kalla för liksom en handfast förvaltningsassistans. Liksom som fåglar som viskar i öronen liksom. Hela tiden. Därför får de hålla på med sådana där, om vi ska kalla det för halvtriviala grejer som och tjafs om vi ska ta tillbaka det erkännandet av staten Palestina och sådär. Men annat är det. Alltså det där måste ju till för optiken skulle för folk så men jag tyckte ändå med Margot Wallström där, alltså det tror jag aldrig sett ett så tydligt exempel på när man föder den svagare i konflikten så mycket att den aldrig kan vinna. Så där, så har man då Mossad och Israel på andra sidan som alltid har varit styrt av den djupa staten. Ja, men jag tycker det är ju rätt så tydligt där nu.
Ja, vet jag, ja. Och ändå verkar hon helt uppgiven. Hon verkar inte helt nöjd med. Hon har inte verkat nöjd på jävligt länge än. Nej. Ja, hon har inte. Faktiskt alltså. Mm. Hon har varit med länge. Ja. Och ja. Det är många av de här människorna som kommer få vidkännas rättsliga påföljder. Mm. Så är det också. Och det är inget jag tycker är tråkigt. Nej, så är det ju. Faktiskt. Och det här med att få göra den djupa staten. Det är exponering. Jaha. Det är upplysning till ledning och vidare upplysning och ledning. Det är optiken, bilden. Människor får en insikt, de inser. Mm. Ja, visst. Ja, men om den djupa staten nu frodas i det dolda, vad kan då tänkas, vad kan då boten tänkas vara? Mm. Ja. Men som sagt, Ryssland fick en anledning att gå in i Ukraina och Israel fick en anledning att gå in i Palestina. Mm. Vad kan det bli av det här, tror jag? Någonstans måste man en sak måste man i alla fall kunna tänka ut i det läget då. När det gäller Israel och Ryssland då. Mm. Ingen del av parten borde vara överförtjust i nazister. Faktiskt. Det måste de ju kunna enas kring i alla fall. Ja, det kan man. Det borde inte vara skitsvårt för Ryssland och övertyga och få med Israel på antinazisttåget. Det borde av nazifieringstemat liksom. Ja, det. Mm. Och möjligtvis skulle ju sådana här handlingar som att, men det är klart att det är som du sa här i måndags också. Det är svårt det där med Israel naturligtvis här, för det är den enda stat som du sa då som där finns ett lite mera allmänt förstående eller begrepp, alltså vad familjen Wallenberg är för någonting. För det är ju Raoul Wallenberg då som har håsats. Han är stor där nere. Men där finns det ju ett uppenbart problem, och det är ju det här vad Stalin sa i det sammanhanget. Mm. Det var någonting om släkten alltså och samarbete med nazisterna sedan långt före 1938. Och det känner vi ju till genom statsoffentliga utredningar och det här vidare då med IG Farben och ja, det är det vi inte för diskussion. Mm. Ja. Man kanske ångrar sig då menar man då, eller när man ställde upp på det här med Israel och så såg man till att avlyssna och ja. Ja, hur kan det vara? Ja, hur kan det vara här nu alltså? Mm. Ja, men det måste alltså exponeras. Alltså det går inte att ta det här med ord på det viset. Alltså det räcker inte så mycket. Alltså, nej, det måste finnas liksom bilder som skapar känslanslag och sådana grejer och vidare. Folks allmänna bildningsnivå är för låg helt enkelt. Ja. Eller kunskapsnivå. Faktiskt alltså. Mm. Ja. Ja. Faktiskt mycket speciellt alltså. Mm. Och Robert Kennedy där som ska ställa upp som oberoende presidentkandidat. Han har visst fått familjen mot sig där. Mm. De säger att det är farligt för landet. Okej. Okay. Det har jag missat faktiskt. Ja, det undrar jag. Kanske inte släktnamn är en garanti för ja, vad ska vi säga, själsligt ställningstagande i en eller annan. Det är ju inte våra det faktiskt. Mm. Ja. Det är som någon det var någon kommentar var på YouTube tror jag, om Musk där. Mm. Jo, men det är nu sist jag var i Karlstad och pratade. Vi pratade lite om Musk. Och pratade ju väl om honom och då kommer en kommentar där att det här ska man nog inte göra. Och jag skriver, men du får gärna anföra de argumenten i sak du har då som
som leder fram till en slutsats. Och få tillbaka bara att har du läst på om Musks familjeförhållanden och uppväxt? Det har jag i för sig också lite grann, inte fullständigt kanske. Men det har ingen bäring på det här. Nej, han är väl en självständig individ. Och sen med det sagt så kan man säga som säger också. Att även om han nu kommer från, vad ska vi säga, suspekta förhållanden eller vad som helst. Beroende på vad det, om han inte hade kommit därifrån så hade han kanske inte kunnat göra det han gör. Ja. Mm. Oh. Det blir lite samma som du, eller som för din del, det har man hört genom åren här, att det går inte att lita på Karl, han är militären. Ja, men hade han inte varit militär och haft det liv han har haft, så hade han inte kunnat göra det han gör nu. Nej. På det sättet i alla fall liksom. Så det, alltså var du kommer från, alltså jag säger inte det oviktigt, det är absolut bra att veta, men viktigare är ändå vad de gör. Ja. Inte var de kommer. Det här är bra valt på tingsut, jag tycker. Ja. Frankrike, Tyskland, Italien, Storbritannien och USA fördömer Hamas. Och lovar att säkerställa Israels förmåga att försvara sig själv. Just. Ja. Ja, jag vet inte. Hur går det med Ukraina då, tror du? Ja, Ukraina ställer sig på Israels sida och Zelensky påstår att ja, palestinierna uppför sig som Ryssland. Och jag funderar på vad fan menar han. Är det en storskalig invasion då eller en militär specialoperation? Ja. Som Hamas utför. Ja. Vad ska man säga? Man kan säga det här blir djupt rörigt för många. Många, ja. Mm. Men så är det ju. Mm. Faktiskt. Och, inte minst för de som fortfarande inte accepterar att det finns en djup stat i världen. Och ja, tålamodet tryter oss snart och här och ska komma ett massivt budskap angående Turkiet och Ungerns ratificering av ett svenskt medlemskap. Känns det inte lite som att några är på väg ur NATO? Och vet du vad Erdogan sa igår till dig? Han sa att förstörelsen av den från amerikanerna av en turkisk UAV använd av någon drönare i Syrien är inte i linje med alliansandan med Turkiet. Och det får man säga att det är det ju faktiskt inte. Nej, men det är ju faktiskt som skjuter ner en drönare. Vad fan är det? Då blir man inga fiskande. Nej, men eller hur? Nej. Undrar var det ska någonstans där, tror du? Tror du det ska dit hen till att EU, NATO och det ska och till de spruckna drömmarnas land. Ja, men lite så va? Ja. EU, NATO och Israel också i nuvarande form och tappning. Ja, faktiskt. Har det sagts, tror du, någon gång? Ja, jag har hört en gubbe så här några gånger, men han är ju foliat så den går inte lite. Nej. Ja, det är speciellt alltså. Ja. Och en kongressledamot George Santos åtalat för 23 åtal där. Och han har lämnat in bedrägliga insamlingsrapporter till FSC i ett försök att få ekonomiskt stöd för sin kampanj. Och det har fuskats lite på alla möjliga olika sätt. Ja, ja. Och vad kan det här egentligen innebära för någonting, tror du? Det kan innebära att det är riggat för att exponera. Ja, det kan det innebära. Det skulle man kunna säga sådär att... Ja, för mig att den där snubben att det var något när han kallade sig för jul och sånt också för att det skulle gå lättare för honom. Ja, lite sådana där grejer. Det är länge sedan det är så. Och det är väl så att hon är indianskan där, vad heter hon? Ja. Elisabeth. Warren, ja. Ja. Ja, den du. Indianskan. Ja, de är för goa i den åldern. Ja, men det kan väl vara så att den här då, ja, han skulle kunna rent ut sagt kunna vara en del i en stingoperation den här alltså. Han skulle kunna vara det faktiskt. Mm. Och för att skapa ett prejudikat för vad som är rimligt att bli lagförd för och inte. Ja, visst.
Det finns några sådana i den amerikanska polisen. Han är inte ensam. Det finns några det. Och de ska nog spela sina roller. Ja. Det. Som sagt, tålamodet ryter och nu ska de komma med ett massivt budskap till Erdogan, alltså, påstår Världens Gang då. Och nu ska han få. Ja, faktiskt. Ja. Och man kan förklara NATO-avtalet brutet där om man inte ställer upp, tycker man då. Ja, kanske det rent av sparkar ut Erdogan. Underlivsporslinet sparkar ut Erdogan. Ja, bara det. Skulle ja, då får Erdogan skicka sina livvakter på underlivsporslinet, tycker jag. Ja, tycker jag också. De bara kommer in och boxar på där liksom. Rundar upp han där redan. Fan vad en syn. Åh jävlar. Ja, det kan nog bli en del garv nu. Är det? Ja, eftersom man har en ganska märklig humor så kan det nog bli det. Ja, ja men alltså, ja, som sagt. Jag undrar jag vad man tänker på sina håll i. Vad tror man tänker på ja, regeringskansliet? Tänker de verkligen det? Nej, nu ska inte vara så. Nu ska inte vara så. Nej, men jag kan tänka mig att det är lite småsvettigt. Det är lite fjärilade magen. Ja. Och, ja, det kan jag tänka mig. Ja. Jag vet, jag funderar sällan på sånt eftersom det är liksom... Oh, vad fan. Jag vet inte, jag kan inte veta. Det är det deras insåg, deras. Men det får någon ta hand om heller. Jag tänker att det är konstigt också att Zelensky säger så här att då han uttrycker då att det är en risk för att den här grejen i Palestina där eller Israel då. Ja. Mellan annat konfliktmotor. Ja. Att den riskerar att ta själva uppmärksamhet alltså från Ukraina. Distrahera. Ja. Ja, det vore ju olyckligt. Ja. Men på tal om distraktion och sånt där och Ukraina, det är, alltså, ja, vad ska man säga, rapporteringen om kriget i Ukraina, det har sjunkit betydligt långt ner i svensk media. Ja. Det är inte först längre. Nej, det är inte. Det var ett tag sedan det var det också. Ja, det kan man säga. Ja. Och det nu betyder... Ja. Och ja, Elon Musk där han får krav på sig från EU. Ja. Foran. Och han svarade ju omgående också på de här kraven. Han fick ju bara några timmar på sig och sånt och ting kanske. Och sådär. Men han svarade ganska omgående. Och han svarade ju bara, men peka ut vad det är då. Peka ut vad det är som är så jävla fel. Som är här på X liksom. Jag tror inte att man har fått något svar på det än. Nej, det är ju konstigt. Ja, jävla konstigt. Ja. Och dessutom hette ju den här snubben, det är ju lite roligt faktiskt. Han hette ju Rothschild. Ja. Forskaren Mike Rothschild kallade det ett spektakulärt misslyckande för skräp. Ja. Vi får läsa in när de börjar heta Wallenberg i efternamn. De kommer i media och säger förnuftiga saker. Ja. Anna-Lena Laurén är ju naturligtvis i hon full måste fart. Vara. Alltså. Ja. Hon måste ha något. Ja, hon går nog för att ha liksom... Hon lär vara med länge också. Eller? Ja, för fan i en evighet. Alltså. Hon har varit hjärndö i över 10 år. Då är du som du. Ja. Och ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Bit dig. Nej, katten ligger i knät. Nu fick han för sig att han skulle tugga på mikrofonen. Ja. Och NATO får ju lite kritik av Medvedev där. Och man säger de här... Vapnen som används där nere i Israel, de kommer ju från Ukraina då. Som är skänkta.
Man kanske inte behövs borta. Vi räknar så mycket längre. Nej. Alltså vet du vad jag tycker det känns som? Att Anna-Lena och det här gänget, alltså, det är samma sak med hon Katarina Wikström på Sundsvallstidningen där och min stora beundrare. Mm. Mm. Och ja, alltså de får ägna sig åt broderier. Det blir bara mer och mer ord och kringsvansande bort från kärnan eller kärnproblematiken. Mm. Det blir fluffigare och fluffigare. Ja. Faktiskt. Mm. Ja. Men det är väl inte så mycket undra på heller. Så är det. Vi har den här artikeln du har delat här från Svenska Dagbladet med Maggot. Ja. När hon säger allt det där säger. Då har hon en kommentar här. Jo, Socialdemokraterna håller ju även på att bygga tvåstatslösning i Sverige också. Ja. Och jag måste erkänna, jag blir så jävla trött. Och sådana kommer. Och sen kommer då en diskussion om hur det... Jag skriver så här till slut. De privata bankernas räntebelastade kreditskapande kontrollerar den ekonomi som styr politik och härskar genom söndring är modus operandi. Ja. Alltså, har man inte kunnat släppa det här ännu? Som att kommer med, fan, partipolitiska grejer här nu. Ja, det är politiska partier som har gjort si och så. Ja, de fick klä skott för det i alla fall. Ja. Du måste ju ha något jävla... Någon galjonsfigur som gör ditt smutsiga arbete och får ta skiten. Ja, så är det. Är det görsvårt att förstå eller? Ja, man kan tycka det, Conny. Man kan tycka att det borde inte vara det faktiskt. Jag tycker faktiskt. Det borde gå att förstå alltså. Och det blir ju ännu mer uppenbart när DN avslöjar de svenska storbolagen i affärer med Ryssland trots löftena. Och vet du vad? Det är ju så konstigt alltså. Att det är ju kopplat till investorsfären. Helt otroligt. Och inget annat. Nej. Det är precis som nästan att det finns något annat än investorsfären. Nej. I Sverige. Och det måste man väl ge PM Nilsson det här i alla fall. Att det är den här stillsamma patriotismen. Mm. Ja, de har ju inte gjort mycket väsen av sig så. Det får man ju ge dem. Nej, men det var väl inte så jag tänkte kanske. Men man ser att det är en stillsam patriotism. Om man säger så, det rör sig ju inte så mycket i minus 273 grader Celsius exempel, i den absoluta nollpunkten då. Och då kan man ju säga, då är det ju ganska stillsamt. Och då blir det ju inte så mycket patriotism uttryckt. Nej. Och man kan väl säga så här, om man tittar på den här artikeln idag i Dagens Nyheter, så får man i alla fall intryck av att det enda som den här familjen Wallenberg tycks ägna sig åt är faktiskt att gynna sig själv och sina egna ekonomiska intressen. Mm. Ja. De verkar inte överdriva pigga av att dela med sig allt för mycket. Nej, och så särskilt solidariska med vad samhället har beslutat. Det verkar de inte heller vara. Men det är väl nästan ett tecken på att någonting går inte riktigt som de har tänkt sig. Eller under andra världskriget och före andra världskriget skötte ju familjen då ifråga all svensk utrikespolitik. Det gjorde de. Ja. Det var på den tiden informationsrörligheten inte var så horisontell. Ja. Och det där är ju konstigt alltså. Och hur de här olika bolagen har betett sig, de ger ju liksom... Ja, de försöker ju få det att låta, men de låter ju lite som Anna-Lena Laurén där, eller den här eminente tyngdlyfta gubben där som är och kommenterar på min sida. Va? Det är ju lite sådär, nej men vägrar liksom att se eller tänka. Eller. Det är nog helt bedrövligt. Ja, då är det ju så. Då kan jag bara konstatera att det är ju inget jobb. Ja, men bolag som AstraZeneca eller Scania, Assa Abloy, Electrolux och så vidare. Det här är ju liksom löjeväckande. Ja. Och ingenting annat. Det som är riktigt löjeväckande, det är ju att tro att de som äger den här lilla klubben som äger alla dessa företag, de skulle inte dra några synergieffekter av det. Nej. Absolut inte. Okay. Och så visar det sig att oligarker där som Leonid Mikkelsson och Gennadij Timchenko. Inte det danska. Nej. Det kommer. Undra om
Vladimir Putin har begripit sig på det där med att spela ut oligarkerna mot varandra också. Ja, jag vet inte. Men det tror jag han har gjort. Mm. Med de kalla ögonen så kan han nog räkna ut massa kalla saker. Ja. Och Atlas Copco vägrar gång på gång att ställa upp på intervju. Alltså. Ja. Jag vet inte. Nej. När ska svenska folket förstå vad det här är för någonting då? Ja, det gör de ju redan nu och absolut aldrig varit bättre. Aldrig någonsin varit bättre nu. Aldrig någonsin har det varit så här bra. Någonsin. Mm. Men vi har en bit kvar att gå. Och vi måste... Vi kan nog inte nöja oss med bara för att det är så. Nej. Det är en bit att gå. Ja. Det är det. Ja, faktiskt alltså. Jättekonstigt alltså. Ja. De detaljerade uppgifterna är hemliga i Sverige. Men vi har fått tillgång till stora mängder data som kommer från de ryska tullmyndigheterna. Ja. Mm. De skrev alltså just att i Sverige är det hemligt och i Ryssland är det transparent. Jag vet inte om det var till Sveriges fördel, men det är vad de skriver, eller? Ja, jo. Skriver de något annat? Nej. Nej, det gör de inte. Nej. Men det är obegripligt. Mm. Helt obegripligt faktiskt, om man är ordentligt svensk. Ja. Välformaterad. Och sen så kom ju den här lilla tweetet då från Pepe Escobar och ja, som sagt, då har man väl alltid lyssnat då. Har man? Ja. Det har man ju. Ja. Faktiskt. Lyssnat och finansierat. Det har man gjort. Med alla allokanter. Mm. Dock aldrig mer då till den svagare sidan än att han bara ska kunna försvåra sig. Inte ja. Och som sagt, jag delade från Wikipedia det här med Palestinamandat, eller det brittiska Palestinamandat som det hette, och var det området i forna Osmanska riket och det här sönderfallet med det där. Ni kommer ihåg det med kemalisterna när de kom. Och när man sa, eller till och med Recep Tayyip Erdogan har sagt att den djupa staten började inte med Nej, det börjar inte med kemalisterna. Det har funnits där alltid. Liksom. Ja. För det är också någonting som, det råder inte så här allmän oförståelse. Men, alltså det här med Israel och efter andra världskriget. Alltså det är ju, alltså första världskriget kan folk alldeles för lite. Ja, precis. Det här med Balfour och uppstyckningen där nere, ja, men det var ju själva vitsen med första världskriget. Ja, splittra upp Ottomanska riket och få kontroll där nere. Mm, så att man på sikt kan ge sig på Ryssland. Och där så fick vi också Versailles-freden som inte var enklare. Men man måste ju ändå säga alltså, vilket jävla schabbel där 1923 med den här jävla Ölandskuppen alltså. Ja, vilken absolut. Jävla lekstuga alltså. Mm. Trodde de på allvar liksom att ja, det måste de ha gjort annars. Nej, men alltså jag... Så det får man ju ta för givet, tycker jag. Men jag säger inte emot det. Ja, visst. Vilket jävla spektakel. Ja. Att det ändå gick klart över tid. Men, och en får ju skylla på det här med informationsrörligheten, helt enkelt. Ja. Faktiskt. Ja, det är jävligt konstigt. Det är alltså. Det är nyckeln. Och Storbritannien är över alltså det här mandatet då med 1917 med hjälp av arabiska upproret där hette det då. Och det är den här skapandet av Saudiarabien som jag har berättat om nu. Eller skapandet av den här islamistiska eller muslimska extremismen. Det tror jag ni har hört mig säga några gånger. Alltså det är som, det här sitter ju liksom intimt ihop. Alltså det är ju delar av samma planerade utveckling hela tiden. Och det är klart att på den tiden var ju inte islam på det sättet som västvärlden idag uppfattar att islam är. Och det fanns ju något som heter panarabism då. Det är mycket som inte blev som det borde ha blivit på grund av det här. Ja, det kvävdes ju i sin linda. Ja. Men det kommer nog igen. Ja, och som sagt, vi måste backa tillbaka ända dit i tiden då, enligt Vladimir Putin har uttryckt det så också. Alltså. Så det är liksom inte... Det är liksom roten till det onda det här. Mm. Ja,
Och ja, vi kan väl anta att Ryssland är besegrad nu i Ukraina eftersom rapporteringen är vad den är. Eller också är det då den mediala verklighetsbeskrivningen som är vad den är, helt enkelt. Och nu visar det sig då att det här med gasledningen då, det antas vara ett sätt att straffa Finland för NATO-medlemskapet enligt analysstjärnorna på Försvarshögskolan, alltså. Ja, det är en riktig stjärnanalys, ja, det där. Ja, det, ja, ja. Ja. Jag vet fan, alltså. Det... Nej, men det är alltså... Ja, när man är Putin en maktgalen imperiebyggare som drivs av... Men vi läste ju häromdagen att han gillar när folk dör på hans födelsedag. Ja, precis. Men då... Om, sväljer man det, så då kan det ju vara sant att det här är svart, ja, ja. Men om man inte sväljer det, så är det svårare att se det så. Då är det någon annan. Ja. Nej, jag vet fan. Alltså, det där är speciellt. Och det är liksom tråkigt liksom. Att det ska behöva gå så där. Ja. Men det har jag tyckt länge. Att det är tråkigt att det ska vara bli som det här är. Att folk förstår det lite. Men... Ja. Det kan man tycka, det är ju så ändå. Ja, och det här med bara stödja den svagare parten i en konflikt så mycket att den inte kan vinna, men för man stödjer ju även den andra parten då, och vad kallas det? Det här kallas för härska genom söndring. Och när Margot ställer upp en sån här artikel, alltså med att erkänna Palestina och nu är allt raserat, ja, jag tror Margot förstår det där. Jag tror hon förstod redan då när han sa att vi förlåter er aldrig till Boris Johnson. Jag tror inte Margot är ointelligent på det sättet. Nej, det tror inte jag heller. Det jag tror kan inte jag heller. Sånt. Ja. Ja. Det där är ju... Allt är raserat nu. Ja, det kan man ju säga. Tvåstads... Vi kan ta henne lite på orden där då och säga att ja, men det hoppas jag. Ja. Jag hoppas att allt det du har verkat för, Margot, i hela din jävla karriär är raserat. För det är skit. Ja, jag ska säga att jag skulle inte ligga sömnlös för den sakens skull. Alltså. Nej, det hade jag inte. Nej. Helt klart. Ja. Ja. Och så kommer då de här diskussionerna om Tidögrupp. Och Socialdemokraterna och... Ja. Men då måste man nästan ställa sig frågan, är det troll det där, tror du? Nej, det är ju inte det. Känner Nej, någon av dem de är svenskar. Ja. Tyvärr. Det är ju det. Ofta så är den lite äldre generationen, den som vi tillhör, kanske till och med äldre ändå. Ja. Det är ju inte svårt att förstå. Ju äldre du är i det här landet, eller ju äldre du är överlag, oavsett vad på planeten, desto mer indoktrinerad troligtvis. Mm. Och om Recep Tayyip Erdogan inte gasar plattan i mattan, liksom, om det är grundstumt då, på den här krisen med Israel, så kommer det inte att förbättras en redan dålig relation mellan Turkiet och den amerikanska kongressen. Som sagt, då när jänkarna skjuter ner deras drönare nere i Syrien. Så, ja, det ligger lite som på det sluttande planet i alla fall. Ja, det tycker jag faktiskt. En lätt lutning måste vänta. Så att vi noterar. Faktiskt. Och jag vet inte, faktiskt det här med, det går ju runt alltså. Ja. Det gör ju det. Vet du vad det första jag tänkte på var när det smalt in i Israel här nu? Mm. Det var ett klipp från 1990 med en liten 15-årig flicka som står i FN och berättar om hur hemskt det är i Kuwait när de blev invaderade. Det var bebisar som slits ur kuvösen. Ja, just det. Mm. Och det andra som slår mig, det är att det första som stryker på foten i konflikten, det är den... Det är viljan till mer rättvisande verklighetsbeskrivning. Mm. Ja, chockerande bilder av snabbt spridande skogsbränder som närmar sig staden via Carlos Brass i Argentina. Sydamerika. Skulle det där kunna vara deepfake? Ja. Det skulle det kunna vara utan problem. Mm. Okay.
Jag vill se, finns det någon som känner någon som bor i närheten där nere, så hör av er. Ja, jag har en känsla av att det pågår en hel del sånt alltså, åt båda hållen. Mm. Ja, det är nog högst troligt. Ja. Och det är ju inte, det är ju aldrig läge, men det är ännu mindre läge än någonsin just nu och rusa med känslorna. Ja, det är det. Nu är det verkligen hur det är att hålla sig kall i skallen. Ja, Mm. Ja. Och som sagt, ingen alliansanda i nedskjutningen av drönare. Nej. Nej, men det håller vi med om. Det är ingen alliansanda. Nej. Ja. Nej, det vet du fan alltså. Ja. Och sen har du delat en liten film, Romerska ringar, i mitt morgonprogram. Jaha, är det det? Ja, ja, tisdagar framförallt. Ja, ja. En bra start på dem. Ja. Så får man ett begrepp om hur man kan göra också. En människa kan göra. Ja. Jag har faktiskt hängt på sådana här ringar jag när man gick i skolan. Och det fanns ju sådana. Ja. Det är omöjligt. Ja. Det går inte att hänga med, ja, det går att hänga så här naturligt, men raka armar rätt ut och hålla dem där. Inte en chans alltså. Det är, nej. Den där filmen är dyrt, det tror jag. Ja, men lite så va? Nej, alltså det var det dödskalle halsbandet som kom där. Ja. Jag blir så timmad med dessa fysiska aktiviteter. Och nu går det skifu här, vad ni är uppe i rätten här. Och naturligtvis är Katarina Wikström där och följer det här minutiöst. Alltså. Mm, hon kanske känner till vem på Sundsvalls tidning det var som tappade bort det där tipset som kom. Det är inte möjligt. Kanske det, var hon. Det som var borta i 8 år då annars på kommunen. Ja. På så. Men som lustigt nog kom fram. Ja, det var ju så. Mm. Märkligt det där. Och sen kommer vi till den här märkliga liraren Hans Grundberg. Ja. Som kanske inte är så märkligt på det sättet. Ja, men han är ju ändå bredvid Blinken där. Ja, visst har han så sett det lite märkligt. Mm. Han är ju då alltså FNs medlare i Jemenkriget. Han lyckas till och med vara förra året förhandla fram. Var han inte på något vis nära släkt med... Eller någon, var inte Volodarski han bekant? Hans syster är gift med Peter Volodarski. Mm. Och hans pappa har ju haft en karriär. Hans pappas vikisida som var värd att vika på. Ja. Jag tycker faktiskt pappa var med. Undrar om det med Panda Elektronisk har spelat någon roll i det här sammanhanget. Det kommer spela någon roll, tror du? Svårt att ta det, svårt att tänka sig. Mm. Hur skulle vi kunna göra det? Jag menar, äga 51% av ett företag ihop med kinesiska staten, det gör väl alla? Ja. Men vad ska det vara för problem med det? Mm. Ja, inte vet jag alltså. Ja. Nej, jag har svårt att säga också. Det går nog bra. Ja, jag tror att det är helt seriöst alltså. Seriöst på namnet, ja. Ja. Faktiskt. Ja. Prosigt. Ja. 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 Vad ska vi säga? Miljardkoncern. Ja, LKAB. Och bolagsplundringar och konkurs här. Ja. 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 Nej, som du säger, vad fan ska vi säga? Ja. Vi kan säga som Lena säger, i Norrland hapar vi ett. Mm. Vi har ju det. Ja. Det är... Här är en Sami Salabim som skriver Moria, you fear to go into those mines. Ja. Jag har alltid tyckt att det är lustigt att det heter Moria när vi har Mora i Sverige. Mm. Och Riverdale var ju Älvdalen också. Ja. Den där kan man fundera på. Där har jag varit med i hembygdsföreningen i alla fall, så det... Det är du. Alltså, ditt samhällsengagemang är ofanligt och faktiskt. Ja, udda. Mm. Kan man säga. Jaha, och
ja, vad ska vi säga? Forskningsanslagen måste göras om från grunden. Ja. Visst. Vad ska vi säga? Nej, det är bara hålla det är, med. Det är ju inte ett rätt. Men innan vi gör det så kanske vi skulle göra om betalningsmedlet. Det kan vara en bra grej alltså. Mm. Ja. Utan att säga emot det här alltså så kanske ta ett steg ja. Mm. Det här är en som skriver Tony Adolfsson. All statlig forskning som styrs av skattemedel ska vara helt transparent. Ja, det kan man fan tycka. Det kan man det fan kan tycka. Man absolut, ja. Ja. Varför ska det ens vara på ett annat sätt? Ja, det kan man fråga ja. Sig. Mm. Ja, det var ett ordet. Och varför ska läkemedel till exempel hanteras av enskilda vinstmaximeringsintressen? Verkar det lite skevt nästan va? Ja, alltså det går ju. Alltså, förstår man inte att det där i slutändan leder till att att de intressena har ett intresse av att vinst sjuka människor. Mm. Men om man läser slutet på det här då. Vi är medvetna om att förändring och nytänkande är ansträngande. Det finns alltid motståndsfickor. Nu måste jag snyta mig, annars nyser jag igen. Ursäkta. Ja, och det kan bli en stökig period under själva reformarbetet. Förändringar i myndighetsstrukturer ses ofta inte heller som valvinnare. Men en effektiv förvaltning är en förutsättning för vår konkurrenskraft, vårt välfärdssystem och tilltron till samhällsbygget. Det är hög tid att reformera det svenska systemet för forskning och innovationsfinansiering. Är inte det här en klar pungspark riktad åt ett speciellt håll? Det tycker jag. Knut och Alice Wallenberg stiftelse. Ja, ja, man kan absolut. Och igen då, utan att säga emot artikeln, så är det hög tid att reformera det svenska systemet för forsknings- och innovationsfinansiering. Jag säger inte emot det, men som sagt vi kanske ska börja med betalningsmedel. Ja, precis. Alltså. Mm. Ja. Faktiskt. Kommer någon på något bra så snor vi det samma dag, eller vad det? Ja, ja, visst. Ja. Kontrollera Eriksson som hör vad alla säger. Jag har faktiskt hela internet som går på våra grejer. Och kommer något på något bra, ja, då har vi snott det samma dag. Ja. Genialt. Jo, men lite så va? Ja, det är så jävla klockrent. Ja. Mm. I Polen börjar militärerna tröttna. Ja, det är mycket som så att säga går på samma varv nu. Och... Mm. Ja. Det är ändå militärens stabschef, arméns insatschef alltså. Och det utlyser den största militära krisen på länge, bara dagar för Polens parlamentsval alltså. Mm. Och generalerna säger som motsats ett försök av regeringspartiet Lag och rättvisa att blanda in armén i sin valkampanj. Det är förnuftigt att motsätta sig, kan jag tycka. Mm. Det är inga. Det verkar vara så lite överlag det där med att det verkar finnas en klar poäng i det här med att ha en militär, alltså då inte minst för att skydda landet och befolkningen mot hoten inifrån alltså. Ja, det är just det. Inifrån. Ja. Och man kan ju säga, ska nu militär skydda mot sådana hot, då är det fan att de inte blir en del av problemet. De ska inte vara så jävla politiska. Folk i rättsväsendet. Ja, politiska. Nej, inte folk i rättsväsendet heller, tror jag inte är bra. Jag håller med dig. Ja, präster vet jag inte om de behöver hålla på med sånt. Eller, konstigt. Jag vet inte om. Nej, det vet inte jag heller. Men ja, du förstår vad jag menar i alla fall. Så. Ja, jo. Mm. Vi får utgå ifrån att religionen kommer vi ha med oss ett tag till alltså. Det kommer vi nog att ha. Oavsett vad vi tycker om det. Men även de behöver ju reformeras hyfsat. Och med det så jag är inte för att bara avsluta alla religioner och bränna upp det. Det står massa bra saker i de här sakerna, eller böckerna som är värda. Ja!
Så det är inte, det är inte så alltså. Nej, nej, vi har, men alltså ingen får för sig att vi totalt antireligiösa. Ja, nej, inte så alltså. Alltså det som är, det som är bra i de där böckerna är ju bra för att det är bra. Oavsett. Ja, ja, men så alltså, faktiskt. Ja. Och ja, men vad är det för fel på den gyllene regeln? Nej, ju fan, det är ju något av det bästa som människan och folk blir. Ja, ska du berätta om den då? Ja, alltså behandla andra som du vill bli behandlad för. Ja. Med andra ord, men vill du bli bedragen? Nej, men bedra inte andra då. Nej. Och framförallt, bedra inte dig själv. Börja med. Mm. Mm. Ja. Som sagt. Ja. Ja, ja, jag vet egentligen inte här hur... Ja. Det är ju liksom... rätt så spetsigt. Armani har fått valpar förresten. Det såg du kanske. Jag såg det. Mm. Tror jag. Ja. De tänker inte jag titta på live. Nej, jo då. Nej, i så fall tar jag två för de är så små. Men ja. De växer ju och blir stora. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, det här är färdigt. Ja. Ja. Jag var det nio stycken. Och tack. Ja. Ja. Och tack Karlsson om det här med vad kommer framåt här då, då. Ja. Vad är det där för något egentligen? Är det vad vi tror det ser ut som först? Nej. Det är det aldrig. Sällan. Aldrig. Nej. Och ja. Jag vet inte. Saudiarabien uppmanade till ministermöte häromdagen då igår. Mm. Ja. Upptrappning. Jag läste någon artikel där det var svensk media att Hamas gjorde som de gjorde. Det var ett stort streck i räkningen för Mohammed bin Salmans planer för Saudiarabien som en ekonomisk stormakt. Ja, vi får se. Ja. Och Putin kräver skapandet av en oberoende palestinsk stat. Det kommer ju innebära att... Gjorde Kina med. Mm. Och då kommer underlivsporslinen få driva på för ett stort Israel. Mm. Och vid det laget kanske palestinierna har förstått att det är kanske ingen dum idé. Det kan man hoppas på. Mm. Det har man. Ja. De behöver gå till valurnorna en enda gång liksom. Det måste ju vara, ja, det måste vara lättare liv än hela månen. Ja, man kan ju tycka det i alla fall. Ja, det kan faktiskt. Man faktiskt. Men vi får väl se hur mycket det där måste spelas fram och tillbaka innan det kommer dit hem där det ska landa alltså. Ja, det kan nog behöva. Det är spelning, för jag menar fan, det är ändå utvecklat. Det är hyfsat många år nu. Ja, det är ju lite deprimerande när man ser argumentationen i det. Ja, men, alltså människor där nere är ju inte de in. De är inte formaterade de här. Nej. Men det är inte faktiskt. De. Ja. Ja, så är det ju. Ja. Jag vet inte riktigt där. Och, nya fynd på Uppsala universitet. Ja, det är klart att de där låsta lådorna får ju ingen titta någon gång. Så det är väl helt självklart att det blir så. Mm. Men det var ju lite intressant ändå att de, ja, nu fick de öppna det här. Ja. Och dels var det ju intressanta saker de läste, men sen var det väl intressant också att det visade sig med början på 1500-talet. Det var tydligen, ja, alltså omvärlden, tydligen att Sverige var ett bra land att skicka för sina ungdomar och studera. Ja, det var så tydligt. Och då kan ju inte Sverige ha varit så obetydligt. Nej, det kan inte ha varit. Nej. Man skickar liksom inte sina ungdomar till länder som är obetydliga för att studera. Det. Folk som hade råd att skicka dem utomlands för studier. Ja. Nej, det var inte... Ja. De gjorde inte det på 1500-talet, de gjorde det inte idag heller. Nej. Ja. Jaha, Olle Westberg då. Ja. Ja. Och jag har haft hans där veckobrevet i... Inte fan vet jag om. Jag känner ju till namnet, så jag måste känna ja, till. Över 15 år i alla fall. Ja, ja, det är jag helt. Ja, så jag har min uppfattning tämligen klar och sådär. Tittar man på meritlistan där så det är precis vad det ser ut som.
Det är så, jag misstänkte nästan det faktiskt. Mm. Man kan väl säga att en lång politisk eller ämbetsmannakarriär och kanske till och med som publicist i det här landet. Mm. Men då är det nog som det är bara. Ja, partiledare också för säkerhets skull. Ja, det är vart han också. Mm. Folkpartiet, ja. Mm. Hur fungerar egentligen den palestinska demokratin ur ett realekonomiskt perspektiv? Kanske det, men kan det vara en sån grej man ska tänka på när man bara... Nej, nu, och nu vet jag att Vladimir Putin vet det, så det är inte det liksom. Men, och det är därför jag säger att det här är för synskull. Vad är det egentligen som... Ja, vad är det för någon realvärdeförädling som bedrivs där nere? Vad är det man producerar och vad är det man... Apelsiner och citroner. Ja. Det vet jag i alla fall att man gör och grejer också, för jag själv har varit ner och lattat. Ja, ja, du sa det. Du har ju till och med varit i Israel och gjort det. Ja, ja, jag menar Israel. Haifa och Ashdod. Ja. Och jag måste säga alltså, fy fan, vad ska det vara där nere? Det fanns allt en 17-årig svensk med pengar på fickan kunde önska sig. Helvete vad roligt det var. Det ska jag inte förneka. Ja, det tror jag säkert det kan vara. Ja, ja, fan, jag hade inte. Jag tror inte den israeliska befolkningen eller den palestinska befolkningen i gemen alltså är funtade på det sättet att det skulle kunna leda fram till den här situationen som dessa länder nu befinner sig i, alltså. Jag tror inte det faktiskt. Mm. Mm. Jaha, och den kolossala bristen på ammunition har naturligtvis, görs gällande. Det var ju tydligen därför Hamas passar på nu också, för Israel har ju bort all sin ammunition till Ukraina. Mm. Ja. Ja. Ja, fan ska man säga alltså. Jag kan säga så att säga, hade det varit en film på TV, jag har stängt av och gjort något annat. Ja. Faktiskt. Så jävla fånig det är det på många sätt nu. Mm. Ja, men det är det faktiskt. Ja, det får jag faktiskt. Det är det. Eller jag hade snabbspolat fram till slutet på filmen, för jag ville se slutet, men... Det här tramset på vägen. Och jag valde att ta upp det här med land och rike och såna här grejer och rikets säkerhet. Och när man, har man börjat byta det där lite grann med begreppet riket och Sveriges då. Och man kan väl säga att pregnansen då i den här juridiska prosan, ja, den är lite sådär helt enkelt. Och det innebär väl någonstans också så här, att patriotism, det behöver i alla fall en fysisk landyta för att kunna existera. Ja, om det per definition är kärleken till landet, så ja, men då krävs det en landyta liksom, så kan man ha en 10 eller 10 miljoner människor, men det spelar ingen roll. Ja, och det är ju märkligt att man kan tycka att alltså, då lagstiftarna inte har tagit fasta på det där lite mer, skulle man väl kunna säga. Och ja, det där är ju lite, och dessutom är det ju så här då att det här är ju redan grej som har beslutats så under de senaste åren också bara. Det har hänt saker i skymundan. Ja, i skymundan liksom. Ja. Vilket i och för sig inte är ovanligt i det här landet. Ja. Och det här med regeringssammanträden som kan lägga till grund för det här. Nu behöver man inte köra det genom riksdagen längre. Och de grejer som är hemliga, de tas inte upp alls i dagordningen. Eller på det skriftligt. Då hade de ju inte varit hemliga. Men ska inte de berätta det då? Kommer de inte? Nej, för hemligheter är ju inte till för att berätta. Alltså, men man kanske kan få skriftligt. Ett intyg menar jag. Man vet aldrig om man frågar snällt. Ja, kanske. Jag vet inte. Men sen så är det väl så också med många hemligheter att de är bara hemliga en viss tid. Sen är liksom själva poängen att de inte ska vara hemliga längre. Ja.
Ja. Jag menar till exempel om du ska överraska någon positivt, då har du om du ska anordna ett överraskningsparty för någon, då har du en hemlighet. Ja. Till det är inte längre en hemlighet, det är ett faktum, och då är det alla glada och fira. Via Play fälls för att visa Robin Hood innan klockan 9 på kvällen, alltså 21.00. Och det var då särskilt genomslagskraft och barn inblandade i det här. Då var det inte lämpligt. Nej. Och det är ju ganska intressant med stor rätt upp och ner. Nu har tiden har alltså en särskilt genomslagskraft. Mm. Det kan man nog fan säga, och den har haft det länge. Det heter inte program av en slump. Nej. Men det här är ju någonting som definitivt alla våra följare och fler och fler människor börjar fatta. Ja, så är det ju. Och svenskarna tror inte att Sverige klarar krisen. Det är bara 3% som tror på det. Ja, systemet bygger på förtroende, så borde det ju vad det gör för framtiden. Men jag tror att vi tror att vi klarar den här krisen. Ja. Mm. Dock inte med. Det beror ju på bara vad man menar med att klara krisen. Mm. Jag tror inte Wallenberg kommer att klara krisen. Nej. Men landet kommer att klara krisen. Landet kommer att klara krisen. Mm. Jag tror faktiskt att det kommer. Och det kanske är så att vi ska ta tillfället i akt och utnyttja de möjligheter som ges nu. Mm. Om inte nu, när då? Ja, då blir det aldrig. Så är det ju. Ja, faktiskt. Ja. Och Sverige klarar sig nog utan sina beslutsfattare. Jaha. Ja, det kan man ju tro. Kanske den som är längst ner och förstår minst ska fatta beslut istället. Är det bättre kanske? Ja, men så ungefär. Jag så det där typen av resonemang. Det är så in i helvete barnsligt dumt. Så jag vänligen alltså, tänk innan. Det ger uttryck för sånt. Alltså. Jag kan ju hålla med om att vi klarar oss nog bra utan de beslutshavare vi har haft. Och vi borde klara oss bra. Men ett samhälle utan beslutshavare? Ja, det vet jag inte riktigt. Nej, om vi tror att vi utvecklas fullkomligt. En familj utan någon som fattar beslut. Jag menar. Ja. Jag vet inte om det kan ju vara en språkhanteringsfråga också. Men, det var inte svårt att uttrycka vad de egentligen... Ja, det kan man ju hoppas på alltså. Jo, jag gillar att hoppas. Jag vill gärna tro gott. Ja, det gör jag också. Alltså, sådär, så att, Jaha. Men... Och Douglas MacGregor, han... Ja. Han började ju vara inne på också, han tvivlar på att NATO lär överleva det här, men nu börjar han faktiskt tvivla på att EU kommer att överleva det också. Ja, han är klok den här karln. Det får man fan lov att säga. Ja, han lyssnar på kloka människor tydligen. Ja, det kan vara så. Ja. Och sen har vi inkasso som gör reklam, inkassohantering med hjärtat. Vi skinnar dig medmänskligt. Ja. Nej, vad fan kan man säga. Leif Eriksson. Och jag menar seriöst, alltså den reklamfirma som ligger bakom, så fan, de borde rådas upp i krognummer och örfilas. De är fan hela vägen upp till Norrland. Mm. Det är faktiskt är mycket speciellt. Alltså. Det enda som är mer otroligt är att svenska befolkningen och ser sånt inte bara ställer sig och bara vrålar rätt ut. Liksom, bara i helvete i det här. Ja. Utkräva dina skulder med hjärta. Och är det något som utmärker bankirer och bankirverksamhet och det monetära systemet, så är det väl just hjärta. Ja, ungefär så alltså. Ja, jag såg att åklagarmyndigheten och någon annan myndighet där faktiskt lämnade bidrag till Palestina. Känns det konstigt? Jo,
Myndigheten för skydd och beredskap. Ja, MSB. Ja, ja, och så även åklagarmyndigheten. Vad har de med bak? Ja. Ja, det är man. Aha. Okay. Det var väl anmärkningsvärt, tyckte jag. Ja, jag tycker det. Jag tycker fan att det är anmärkningsvärt faktiskt. Mm. Ja. Och det sker ju inte utan en anledning. Det tror jag inte heller. Speciellt inte. Det är väl alla. Det är väldigt få saker som sker utan en anledning. Men än mindre så nu. Ja. Och en annan sak som jag vill poängtera också, för det blir lite rörigt där att hålla reda på det när man ska köra det. Det som redan är delat på tidslinjen, du behöver inte dela det en gång till alltså. Mm. Det är lite grann så. Det är lite så där när man går in på din sida alltså, det är väldigt mycket inlägg och det är väldigt många som är om samma vi står i sådär där. Oh. Och en annan sak som är också, det är ju alla de här taggningar. Så alltså, det är inte, alltså det är ju bra, jag gillar att folk är engagerade, men alltså jag tittar aldrig på min egen Facebook-sida längre nästan, för den ser ut som din. Oh. Och jag har redan sett det samma, gå in på andras sidor och liksom, de är det är samma jävla inlägg överallt på alla profiler jag tittar. Det är lite smått. Men samtidigt med det så jag vet inte vad man ska göra åt riktigt. Ja, det går i alla fall verkligt dåligt för Ukraina mot den ryska ondskan, och det här med Israel var ju en katastrof för de elektroniska övervakningssystemen och en triumf för iranstyrda Hamas. Och den här liraren som anser att det handlar om det svenska rättssystemet i ett större sammanhang, han hoppas att inte Kina ger sig på Taiwan, för det är nu en oerhört ansträngd situation för underlivsporslinet, och det här är absolut inte planerat. Det sa han inte för sig, men det lägger jag till alltså. Och det handlar ju alltså om Robert O'Brien och för detta nationella säkerhetsrådgivaren under Donald Trump. Han är fortfarande Ja, på vassaste ställena hela tiden. Han är där faktiskt. Ja, det dras ihop ordentligt alltså. Det tycker man får säga. Ja. Och jag tyckte det var lite roligt också när någon hade frågat Amazons Alexa. Hon var för 2020 och Alexa sa att nej, men det var stulet. Och man kan säga att Amazon Web Services och Ericsson, de, ja. Ja. Ja, det kan man säga. De kan ha något att göra med varandra. Ja, men det kan man säga. Omöjligt. Det kan man väl säga, va? Ja, jag tror det. Ja. Jag tror när till och med den artificiella intelligensen förstår att valet var riktigt och stulet, och då kanske det är dags för den mänskliga intelligensen att komma ikapp. Ja. Faktiskt. Ja, och vi kom inte hit för att förstöra Sverige. Det här människorna som blir tvungna att flytta på sig eller av en eller annan anledning kan man ska tillägga också. Nej, men det är väl inte så svårt att tänka sig att människor som flyr undan krig och elände till ett annat land, att de inte har några planer på att starta något nytt krig där. Nej. Dit de tog så här. Nej, det verkar rimligt alltså. Ja. Men sen är det har vi också varit inne på. Det har vi också varit inne på förut. Det finns ju ganska många invandrare i det här landet som är oerhört tacksamma för att de kommer till Sverige när det sker sig i deras land. Vad som händer med den tacksamheten när de förstår vilka det var som ställde till all skit i deras länder. Ja. Vi får ju se. Ja. Intressanta tider. Rysslands president Vladimir Putin har anledningar i alla fall att gnugga händerna. Den blodiga utvecklingen i Israel tvingar USA att rikta fokus mot Mellanöstern och skicka vapen till Israel. Förlorare är sannolikt Ukraina. Det är Therese Larsson Hultin i Svenska Dagbladet igår. Och ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen alltså. Vilken skillnad... Jag vet, jag har varit med i tåg också. Ja, vilken skillnad en helg kan göra.
Häromveckan stod Vita husets nationella säkerhetsrådgivare Jake Sullivan på en tillställning och slog fast att Mellanöstern är lugnare, åtminstone just nu, än vad det varit på 2 decennier. Sullivan konstaterade sedan att en tid han och hans kollegor lägger ner på regionen är mindre än för någon annan amerikansk administration sedan 11 september 2001. Alltså. Och det här är ett uttalande som nu kan kastas i papperskorgen alltså. För Hamas våldsamma attack mot Israel i lördags tvingar amerikanerna att återigen fokusera på Israel. I ett tv-tal kallade president Joe Biden USAs stöd för sin bundsförvant orubbligt och lovade sedan att skicka de vapen som israelerna behöver. Ja, och det är inte lite. Enligt den amerikanska försvarsministern Lloyd Austin rör sig om stridsflygplan av typen F-35, F-15, F-16, A-10, hangarfartyg USS Gerald Ford och en handfull andra krigsfartyg samt ammunition och annan militär utrustning, som försvarsministern uttryckte det. Men USAs militära resurser är inte obegränsade. Skulle Israels hämnd mot Hamas dra ut på tiden eller om situationen eskalerar och exempelvis iranstödda Hezbollah attackerar israelerna från södra Libanon, då kan det bli tal om ett mer långsiktigt engagemang från amerikansk sida. Och då måste man väl lägga till då, är det någonting som den amerikanska befolkningen är sådär våldsamt råd över? Jag är inte säker på det. Faktiskt alltså. Och det här kan i alla fall då i så fall gå ut över Ukraina. Inte minst om ammunition är en klar bristvara och något som Zelenska bett om konstant senaste året. Och det finns en viss trötthet redan då vad det gäller stödet i Kiev. Det handlar framförallt om hur en falang republikaner, vilket vi såg i kongressens representanthus förra veckan. Då ströps Ukraina-hjälpen i en budgetuppgörelse mellan republikanerna och demokraterna. En uppgörelse som resulterade i att den republikanska talmannen fick sparken och att representanthusets arbete tillfälligt har kollapsat alltså. Och jag vet inte, man får väl som vanligt ta när det gäller de här damerna och ja, ta på slutet helt enkelt. Och för det första hamnar Rysslands krig i Ukraina i medieskugga, något som är illavarslande för Kiev som behöver hålla sig högt i västvärldens medvetande för att säkra fortsatt stöd. För andra kan den ryske presidenten peka på det kommande israeliska brutaliteten och hävda att Israel beter sig värre än vad Ryssland har gjort. Det är ett budskap som många i väst kommer att se igenom, men som lär gå hem i en del andra länder, inte minst i det så kallade globala syd, där Ukraina-kriget ofta ses med helt andra ögon. Israels krigföring eller krigsförklaring mot Hamas kan också utnyttjas av Putin för att rita om den geopolitiska kartan och försvaga USA. Ryssland har redan nära band till Iran, som är Hamas största bidragsgivare och som länge försett organisationen med vapen. Samma Iran som Ryssland genomfört flera militära övningar med och dessutom har försett med rysk övervakningssatellit som kan användas för att spionera mot Israel. Det gör situationen spänd långt utanför Israels gränser. Mycket talar för att Vita husets säkerhetsrådgivare Jake Sullivan får ägna sig åt Mellanöstern under resten av mandatperioden. Det verkar lite uppgivet. Ja, alltså han... Nej, fan, Jake Sullivan står det. Mm. Ja, jo, visst, det verkar uppgivet och det kan jag förstå. Ja. Och Sverige ger 100 miljoner till palestinierna. Nu är det här Blinken förresten som han Grönsten mötte nu. Han stod här om dagen och måste vara till god. På amerikansk TV CNN när han gick här. Och började gråta. Jaha. Ja, han såg bilder ifrån det som hände med Egypten. Och han bad så mycket om ursäkt för det. Så. Ja. Och Jack Tapper sa att han hade inget problem med förr. Vi kunde ju förstå att han blev ledsen när han tog det. Ja. Ja. Det, ja, då kommer jag att tänka på hon i Kuwait igen, 1990. Ja. Faktiskt. Men det är ju det. Skeptisk och synlig. Vi behöver nog 2024 också för att få still på det här. Alltså, men ja. Vi måste samtidigt, alltså piskan måste vina nu i det här arbetet. Alltså.
Vi får inte koppla av helt enkelt. Det duger inte. Nu är inte läge att koppla av. Alltså. Mm. Nu är läge att intensifiera insatserna. Ja, det är det. Nu är läge att vara med. Ja, det är det. Faktiskt. Och jag bara mer och mer att fundera på om det är militära överraskningsmomentet. Om det är helt enkelt det att de kommer inte. Det var en överraskning. Ja. Nej, för fan. Nej, jag tror att om man läser innantill det vi delade om det här med vad att det är en förvaltningsuppgift och så vidare. Så, ja, då är det ju som det är, va? Mm, det är ju det. Det är ju det. Och det är inte fel alltså. Nej. Det finns inte så mycket att välja på. Det här som vi tänkte först då, det var att det här skulle gå den här stillsamma upplysningsvägen vi håller på med. Och så skulle det liksom, alla skulle folk skulle fatta ändå. Och ta sitt förnuft i fånga. Ja, de skulle liksom, alltså logiska resonemang, de skulle vara resonabla. Mm. Det var fel. Mm. Det gick inte. Det verkar fan inte så, nej. Så det är som det. Ja, men med det, Conny, så ja, är vi väl nästan runt i för sig, eller vill du ha något mer? Det är vi, men alltså Aftonbladet kör ju på här nu. Ja, de hade ju en artikel där de sist om det med pengaskapande och kanske ett samhällsansvar. Ja. Nu kör de in om att tillväxten är omöjlig och livsfarlig. Ja, just det, den där jäveln. Ja. Och det är ju tråkigt när det är så, när man har ett matematiskt betingat tillväxtkrav i hela systemet. Ja. Det mest grundläggande i hela samhällsutvecklingen. Ja. Men konstigt nog så tar de inte upp just. Ja. Det är en sån här artikel som åpnar de sista 5%. Men det kommer. Tror de här vapenleveranserna till, vad heter det, Hamas från Ukraina, tror de vapnen är spårade? Ja du, inte bara från Ukraina till Hamas utan även från fabrikerna till Ukraina. De är spårade varenda jävla millimeter de har färdat. Ja. Det var jag tror. Ja, hur ska det bli för Anna-Lena Laurén när hon sitter och skriver som hon gör om det visar sig att det är så, att det är spårat? Det blir jävla roligt, Anna, det blir det. Och ja, det är ju tråkigt, men det är ju ändå så jävla problem. Ja, faktiskt. Sen har vi det klassiska också då, här i TV News från Kanada, Ottawa då. Det är ju att Israel är död om... Nej, Israel blir de mördade och i Gaza är död om. Ja. Det är liksom media, och det har ju varit genomgående tema i åratal när media skriver om det. Mm. I Israel där blir de mördade, men i Gaza är död. Men frågan är ju hur mycket rensning Israel ägnar sig åt i de här sammanhangen. Ja, också. Egna leden alltså. Mm. Mm. Och det har nog varit en del. Det har nog varit en del, ja. Sen ett år tillbaka. Det kan man nog säga. Ja, jag tror inte de drar igång det här där nere utan att det är klart helt enkelt. Nej, det verkar dumt alltså. Det verkar dumt. Det verkar dumt, ja. Ja. Faktiskt. Ja. Ja, det är väl det som är liksom kvintessensen. Ja, det går runt och det är samma operatörer. Ja, det ska exponeras steg för steg. Man måste bygga på den historiska förståelsen. Eller kunskapen. Mm. Så är det ju. Ja. Med det så. Får vi väl se om det händer något mer den här veckan. Ja, vi kommer att höra talas om Israel och Hamas resten av oktober utan problem. Ja. Vi kommer att höra talas om annat också, för det här kommer liksom att... Men, ja, Hamas och Israel, det lär det bli oktober. Det är helt säkert. Ja, men så samtidigt är det så svårt, lite svårt sådär tycker jag det här, men... Det är sån otroligt jävla blickfång på det här nu alltså. Mm. Och folk, är det då för att det är så in i helvete viktigt det här med grunden till det här med
det här mandatet, alltså palestinska mandatet. Det är dels mandatet. Det tror jag. Men det kan nog vara andra orsaker också. Man kan också säga när det är som så. Alltså walking the dog funkar ju för bägge sidor. Mm. När det är så här, när allting är fokuserat på någonting, då kan det ju massa saker vid sidan också. Det är ju så. Och det behöver inte vara som sagt. Det kan både djupa staten och de motverkande krafterna göra. Och djupa staten kan ju inte göra så mycket just nu. Nej, det kan de inte göra. Nej. För då hade det inte sett ut som det gjorde. Nej, det hade det inte gjort. Så är det. Och fortfarande så kan man ju då möjligtvis beklaga då att den alternativa medievärlden i det här landet, den är vad den är, helt enkelt. Jag skiljer sig inte jävla mycket från den officiella. Nej, så är det ju. Ja, men kära vänner. Ett tack till alla, ja. Ja. Och senast fredag syns vi igen. Och det ska nog till, nu ska det till rätt mycket dramatik, för vi ska köra ett extra mys när vi har klivit upp i på den här nivån. Alltså det, ja. Då får det vara något riktigt jävla roligt, helt enkelt. Så vi kan sitta och skratta nervöst som fan. Ja, precis. Men med det, kära vänner, så tackar vi oss för oss den här piglördagen. Så önskar vi en trevlig piglördagskväll, så hörs vi alltså senast på fredag. Trevlig kväll. Absolut, ha det.